Hej, jag heter Isak Löfgren och kommer från Kasa Technologies. Globala biltillverkare måste klara av övergången till CO2-neutrala drivmedel för att undvika stora bötesbelopp. Samtidigt ska deras utvecklingskostnader hållas nere och produktmarginaler bibehållas. Det här är en mycket tuff utmaning framöver. Mer än 200 miljoner nya och befintliga förbränningsmotorbilar och plug-in-hybrider behöver en mer kostnadseffektiv lösning för att bli helt CO2-neutrala. En sån lösning behövs idag, inte imorgon, nu. Vi har den lösningen. Vårt patenterade Nest-produkt, ett kostnadseffektivt, eftermonteringsbart dual hybrid system för alla nya och existerande förbränningsmotorfordon. Nest kombinerar hybridfunktion med avgasåtervinning och elektrisk överladdning. Det här ger en färdigpaketerad systemlösning som återvinner energi under både acceleration, landsvägskörning och vid inbromsning. Det är en flexibel produktlösning som ger maximal verkningsgradsförbättring till bästa möjliga produktionspris. Kombinerat med förnybara bränslen ger Nest-produkten förutsättningar för att göra den befintliga transportsektorn helt CO2-neutral baserat på redan befintliga produkter och leverantörsled. Vårt företag jobbar idag med två internationella biltillverkare med volymserieproduktion och planerad produktionsstart 2025. Avsiktsförklaringen är redan signerad. Vi söker expansionskapital för uppskalning samt privata och kommunala aktörer med fordonsparker intresserade av att delta i pilotprojekt av vår kostnadsbesparande och CO2-reducerande produkter. Kontakta oss idag för att ta del i ett kostnadseffektivt steg mot klimatneutrala transporter. Tack så jättemycket!